micken. Ja, det filmar. Aj, måne. Flyttar vi upp. Fan stor du var. Titta. Jag trodde han var längre. Det är en sköldpadda, ingen jävla orm. Men titta, jag slog i svansen. Han har svans. Nej. Han ser ut som en bajskorv. Isabel. Jag tror du dansar. Men vänta, har de här ringts ner? Ja, lite i fram i alla fall. Det ser ut som att jag skulle pissa. Oj. Så. Jag ska sätta mig seriöst. Han var jättestor. Just här finns här så att man kan titta på. Undrar vad de tror om mig. Att du är väldigt konstig, tror jag. Sexy pose. Vänta, jag ska inte glida ner. Håll mig kvar. Vänta, mina byxor åker upp. Så vi kan rida. Ranka. Det kommer barn Ekollon! Ska inte ta en liten tur med mig? Ta en liten tur med mig i... Jag måste dra ut fiskring. Jag gillar mig. Jag som foster. Ska du sätta dig? Ja, han var skön. Jag måste ut mina byxor först. Ska vi gå någonstans? Ja. Vart ska vi gå? Jag vet inte. Ja, men fy fan! Vad håller du på med? Filmar vad ser det ut som? Nu står du och dansar.